Söndag 25 august, dag 396. Och allt går runt. Min ben, ryggen min, fötterna mina, allt gör ont. Och jag vet inte mer varför fan jag gör dessa video. Därför att den enda som jag kände som jag vill ha sett dem var min mamma. Och jag vet inte vilken framtid jag går emot. Men jag vet den kommer att ha till dels smärta och mörka. Och jag har ingen aning vad jag får göra med det. Men just nu är jag också bara trött.